Det är sjukt sanningen. Jag trodde inte jag var kapabel till att älska. Eller bli älskad för den delen. Men jag svär Jonas, det är något annat. Det går djupare än hjärtat till och med. Det är som att du är inristad i mig. Jag svär. Mina jeans gillar det. Alltså, wallah, jag älskar dig Jonas. Jag älskar dig som man bara gör en gång. Om man har tur. Eller otur för den delen. Det vet vi inte än. Men det vi vet är att du är den för mig. Wallah, du är han. Se wallah. Wallah. Jag är ingen poet som det, men det värmer mitt hjärta att höra säga de här orden. Det är nästan ont att höra dig prata så här med mig. Ibland, jag oroar mig för att inte vara tillräcklig för dig. För sanningen, jag är inte. Det känns som att jag inte hänger med dig. Du är så mycket. Alltså, på ett bra sätt, yani. Du är allt samtidigt. Du är för äkta. Leila, det är du som är kapet här. Inte jag. Det har aldrig varit jag. Jag älskar dig mer än vad jag älskar mig själv. Det räcker. Exakt, min tjej. Det här, det är... Vem var det? Det var Sami, jag skickade något kort klipp på. Vadå då? Nej. Det här med jag är mycket och... Ja, fint tal. Men vad menar du med att jag är mycket? Komplex, Leila. Grandiosa. Extra allt. Aha. Grandiosa. Cute. Typ gärna att jag är för mycket, eller? Alltså typ överkänslig, eller hur menar du? Hej Leila, vad snackar du om? Vadå? Vad menar du? Va? Vad menar du? Det är du. Vad menar jag? Det var du som sa det. Jag frågade dig, vad menar du? Vad händer? Vänta, jag är inte klar. Du är inte den första som säger det, det är lugnt. Alltså jag vet, jag har mycket känslor. Det räcker. Nej, det var du som sa det. Så jag bara undrar, hur menar du exakt? Typ? För det är fler som har sagt det här till mig. Det är inget konstigt, bara säg till mig. Menar du att jag typ säger överkänslig? Det räcker, vi var på en bra plats. Vad menar du? Nej, men det är sant ju. Alltså, vet du? Jag behöver chilla sanning. Leila, är du seriös? Men det var ju det du sa. Eller alltså, jag menar inte så, jag vill bara förstå. Hey, Leila, vad händer bre? Vad ska hända? Inget händer. Kan jag få tändare? Vet du vad som stör mig allra mest, Lina? Jag är arg på mig själv. Skit i han, jag är arg på mig själv. Vem sa till mig att ralla mig sådär? Jag stod på en takterrass som en liten naas och öppnade upp hela mitt hjärta och shunon går in på luren. Jag sitter och spelar my heart out och han scrollar på TikTok. Så han säger till mig, I love you, jag älskar dig mer än vad jag älskar mig själv. Älskar du mig mer än TikTok då? Naas, sticka härifrån bre. Men Leila, det här kan hur lätt som helst misstolkas bara. Ska du inte svara han bara en gång och hear him out? Må alla sju himlar spricka och fallera över mitt huvud. Horunge om jag någonsin pratar med han igen. Varför ska allt alltid vara domedagslogik med dig? Hela tiden. Ja, nej, Lina, lyssna på mig, okej? Vet du vad som är sjukt? Att för bara några timmar sedan jag var övertygad om att Jonas var han. Men tyvärr, alla en liten slampa i vad han är. Ja, du sa samma sak om Haidar och han innan det. Exakt. Och det är så jag vet att inget av det är på riktigt. För om alla är speciella, då är ingen speciell, eller hur? Och alla relationer är temporära egentligen. Om vi ska vara helt ärliga, mer eller mindre. Menar du att vår relation är temporär? Det är sant, men jag är inte på det sättet, Lina. Jag säger inte att något måste komma emellan oss så. Men om inte det är något i livet som kommer emellan oss, det blir ändå döden, eller hur? Varför klamrar fast sig? Hör du hur bitter du låter? Det handlar inte om bitter, Lina. Det handlar om att se saker för vad de är. Det finns inga romantiska gråzoner och filosofiska tolkningsfrågor. Det är vad det är, jag säger sanningen bara. Wallah. Antingen du finns eller du finns inte. Men Jonas finns ju, han ringer. Nej, Jonas som fanns i mitt huvud finns inte på riktigt. Han var en vision. Okej, en dröm, en possibility. Den här Jonas som ringer mig nu är en värdelös liten pissluffare som ska vara glad att han ens fick andas nära mig. Nas, tvi. Chaga. Leila. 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 Leila.
Oj, någon har tittat fram efter 2 veckors begravning. Vad händer? Vet du vad jag insåg? Du vet, jag brydde mig aldrig ens. Wallah, jag hade skittråkigt bara och det är farligt. För vet du vad man gör när man har tråkigt? Man skaffar en hobby. Nej bre, man dejtar. Och det var det som var problemet med Jonas. Jag hade tråkigt och jag började gaslighta mig själv som jag gör varje fucking gång. Och vad hände? Jag hamnade med en person och jag inte ens tycker om. Saknar du inte han ens lite? Har ni inte pratat något efter? Lägg knulla hans mamma bre, vadå sakna, vadå prata bre. Hela han var en ick, jag spyr och alla, ja. Jag tyckte inte ens om han, vet du hur jag vet det? För att nu, jag har börjat prata med Arjan igen. Jag svär, nej men på riktigt, alltså han, nej walla. Och det är en helt annan känsla och det är så här det ska kännas, förstår du? Lämna den stackars mannen i fred. Du har gjort kaos med han sen 2015. Men det är Arjan, det är min lilla baby, han är mitt lilla knark. Fast är det han som är ditt knark eller är det känslan han representerar? Han. Bäs yani. Nej på riktigt, wallah, skämt åsido den här gången. Kom bara ta det som det kommer. Det är chill, det skadar inte, jag svär, det är bara lite kul. Vad händer med allt är temporärt och man bara så? Allt är temporärt, det är sant. Men livet är temporärt också, eller hur? Så skitsamma om jag befinner mig i en bubbla eller inte, så länge bubblan är skön, fattar du vad jag menar? Och om det spricker, vad händer med att alla dör ensamma? Den dagen, den sorgen syrran, varför är du så fucking deppig för? Wallah, jag har inte dött än, eller hur? Det är sant, vi föds ensamma, vi dör ensamma, ja. Men varför ska vi leva ensamma däremellan? Fattar du vad jag menar? Chilla. Du vet, livet består av små stunder, okej? Och just nu, jag befinner mig i en sån stund. Och jag kommer inte låta någon ta den här fucking stunden ifrån mig, okej? Du vet, folk tror man måste vara realist för att överleva. Men wallah, ibland är drömmarna som håller det vid liv. Och helt ärligt, vem har sagt att verkligheten måste vara så jävla bitter, ha? Du vet, livet är bara en bitch som man själv är det. Du är skitsad, men okej. Ja, nej, men sådär sexigt skitsad ändå, visst? Ändå sexigt skitsad, visst? Men vad menar du? 2 veckor sedan. Ja, vadå? Yani, du har känslor fortfarande för honom? Eller Nej. är jag någon rebound här eller vad är det som händer? Vadå rebound? Arjan, jag svär på allt. Om det fanns något att dölja, jag skulle inte ens säga det här till dig. Jag säger ju som det för att det inte finns något att dölja. Du säger så nu, men ni kommer säkert lösa det. Nej Arjan, om det verkligen var så skulle jag säga det här till dig. Lösa vad? Det finns inget att lösa, jag säger till dig. Relationen dog långt innan de här 2 veckorna. Sanningen, den levde aldrig ens. Jag säger till dig, jag hade psykos. Alltså jag cringear när jag tänker på det. Jag vill inte ens associera stationen. Alltså. Det är så pass alltså. Hur kan du prata så känslokallt? Det handlar inte om kallt Arjan. Det handlar om att jag var inte ens där, jag säger till dig. Och jag vet det här kommer låta skitsat, men nu ska jag förklara en sak för dig. Ibland det känns som att jag spelar tv-spel. Eller dataspel eller vad fan det heter. Kolla, det är som att jag kollar tillbaka på det här från framtiden, typ som att det är ett minne. Fattar du vad jag menar? Jag vet inte, jag ska förklara, men wallah jag är inte här alltså. Det är som att jag typ är bortkopplad och kollar, ser någon annan gå igenom det här. Jag kan inte relatera till min egen story ibland. Jag känner mig inte närvarande. Jag är inte här basically. Eller jag var där, det är inte som att en demon tar över och jag loggar ut och jag är inte här. Jag är ju här, jag ser, hör, jag ser allting. Men jag känner typ inget. Eller jag känner för mycket fast inte på riktigt. Det är som att jag är bedövad typ. Det är som att jag vet inte, jag ska förklara. Jag är inte här alltså. Det känns som att jag kollar tillbaka på det här som ett minne. Men vad menar du inte här? Nej, det är inte samma. Nej. Du menar... Jag fattar hur det låter för dig nu, men det är absolut inte samma sak Arjan. Problemet med... Vad heter han? Jonas. Oh, sorry. Problemet med Jonas var inte att jag inte var här. Mitt problem med Jonas var att jag låtsades att han var någon han inte var. Jag satt och ljög för mig själv, förstår du? Hur kan du veta att du inte ljuger för dig själv den här gången också? Nej, det är inte samma sak. Det är absolut inte samma sak. Du har gjort så här förut. Flera gånger. Du har det bra och sen... Du taggar med en annan grabb. Du snöar på han, du ringer mig. Yani, jag är där. Det är som pause and play. Vad är det här? Nej, sluta nu. Ja. Wallah, jag hör dig. Men jag svär det här är annorlunda. För den här gången, wallah, jag ser dig. På riktigt. Fuck. Nej, wallah, på riktigt. För att förut, du vet, jag har inte sett folk. Jag har typ sett mig själv i dem. Jag har använt dem som speglar på något sätt. Men när jag tittar på dig, jag ser någon som skrämmer mig lite. Någon jag inte kan förutsäga. Och det är för att du är så autentisk. Du är bara du. Jag behöver inte förfina dig, för du är redan fin. Förstår du? På ett sånt där fult sätt, fattar du vad jag menar? Du är inte perfekt. Men du har aldrig spelat perfekt heller. Och du har aldrig låtsats vara någon du inte är. Du har aldrig försökt lura mig. Och varje gång jag har tabbat mig, du har stått kvar. Och det är inte för att du är svag, Arjan. Wallah, tvärtom. Det är för att du har något i dig som jag saknar i mig själv. Stabilitet, markkontakt. Jag vet att jag är kaos och jag har förvirrat dig. Men jag svär på allt. Du har blivit mitt nollpunktsystem. Förstår du? Och den här gången, wallah, jag tänker inte springa.
För jag kommer ju tillbaka varje gång ändå, eller hur? Du sa ju det själv, förstår du? Så det är ingen idé. Men jag svär, det är inte för att jag tar det för givet. Det är för att du är han. Wallah, du är hetsig, Leila. Du säger alltid rätt saker, men det är dina handlingar som räknas. Har du saknat mig? Wallah, jag saknar dig. Har du saknat mig? Nej, men på riktigt, skämt åsido. Vet du hur jag vet att inget av det där ens spelar någon roll eller ens var på riktigt, Arjan? För wallah, nu när jag är med dig, det är som att hela världen håller andan. Jag svär, det går inte så att jämföra med hur jag känt innan. Jag menar det, Tarik. Det kan kännas lite intensivt, men det ligger något romantiskt i det, tycker jag. Att vara så farligt förälskad att man nästan tappar fotfästet. För att det känns så stort, så verkligt, så omöjligt att låtsas som ingenting. Jag svär, jag saknar dig när jag är med dig. Jag brukade vara rädd för att bli gammal, men sen det blev vi, jag svär, jag längtar. Att få vakna med dig, gå sönder med dig, skratta med dig, förlora mig själv i dig. Allt det där. Jag vill dö med dig, jag vill följa dig till helvete. Och det kommer lite billigt. Men dyrt är bara det som inte är värt det. Men du, det här är värt det. Wallah, du har lyckats med något ovanligt. Du har fått mig vilja stanna. För att du är hypnotisk, fantastisk, remarkabel, drömlik. Till och med kliniskt perfekt. Du är han. Det räcker, ble! Du är speciell. Precis som alla andra.